Vad har du för tal då? Pick, jag menar. 3,2. Ja, jag tror det. Jämför med mig. Jag zoomar in. Jag zoomar in. Din kamera är jävligt mycket bättre. Min? Kolla där. Det där är gosedjuret. De kommer inte ha någon röst kvar imorgon. Nacka kommer inte ha någon röst kvar imorgon.